De har nu cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet till V75s tredje avdelning. Nummer 1, Obi Van, startar bra invändigt. Tar 3, Giannatin Boko på utsidan. Längre utifrån nummer 4, Rakas, 5, Capello och Bob. In i den första kurvan med 1, Obi Van i ledningen. Här kommer 4, Rakas, fram först i andra spår. Ryggledaren för nummer 9, Oasis B. På väg framåt via tredje spår, 5, Capello och Bob. Kommer att ta positionen först i andra spår. Via tredje spår. 500 meter gick på 12,4. Med nummer 1, Obi Van i ledningen. Har nu 5, Capello Bob på utsidan. Rygg på ledaren 9, Oasis B. På väg framåt via tredje spår. Maradja nummer 8 som nu tar över när vi har 1400 meter kvar till mål. Nu med favoriten 8, Maradja i ledningen. Följd av 1, Obi Van. 5, Capello Bob vandrar först i andra spår. I andra utvändigt har vi 4, Rakas. Strax upp till 1000 meters passeringen med 8, Maradja i ledningen som varvar på kilometertiden 13,3. Längre ner i fältet så har vi tredje utvändigt för 3, Giannatin Boko som 4 på innerspår. Följer 10, GT's Crown. 50 invändigt 7, David Sisu. Var fjärde utvändigt för nummer 2, Solvato. Där bakom i andra spår 11, Perfectly Enough. Allra sist i andra spår 12, Politiken. Allra sist på innerspåret nummer 6, Juggle Face. Klar ledning för 8, Maradja som nu går ut på den sista bortre. Har ett par tre längder till 1, Obi Van, 5, Capello Bob. Passering 1500 meter, kilometertid 13,1. Attack i tredje spår kommer från nummer 2, Solvator. Med sig 11, Perfectly Enough i spåren. 2, Solvator går rysligt bra i spåren. Tar sig fram som tvåa. Fortfarande i tredje spår. I ledningen 8, Maradja. Här kommer 2, Solvator fram på utsidan. När vi har drygt 300 meter kvar. Med 8, Maradja i ledningen. 2, Solvator finns på utsidan. När klockan ringer, vi har upploppet kvar av gulddivisionen. Med 8, Maradja i ledningen. 2, Solvator går i närkamp i andra spår. Men det är 8, Maradja som har greppet. Invändigt försöker också 1, Obi Van och 9, ACSB. Men 8, Maradja, han är tillbaka. Han går undan när den sista biten långt ut 12, Politiken. Men det blir 8, Maradja. Diskvalificerad nummer 6, Juggle Face. Resultat till lopp 7, V75 3, V5 1, gulddivisionen försök 5. Här segrade nummer 8, Maradja och Örjan Kihlström. Före 9, Oasis B, Claes Svensson och 12, Politiken, Mårten Friis. Ordningsföljd 8, 9, 12. Segrande Maradja är uppfödd av Menhammar Stuteri AB Ekerö, ägd av Travkompaniets Stall AB.
tränad av Stefan Hultman från Solvalla och körd av Örjan Kihlström. Vi hälsar kretsen kring Maradja välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Prisutdelare är Nils Andreasson, ordförande i Åby Travsällskap. Varsågoda. Örjan Kihlström är tillbaka i sulkin bakom Maharaja och då slutar det som så många gånger förut med en seger. En 12,7 springer Maharaja och tar sin 29:e seger i den 59:e starten. Gratulerar. Tack så bra. Hur kändes Maharaja idag? Ja, han känns bra tycker jag. Det fattas naturligtvis en liten bit fortfarande i toppformen, men förhoppningsvis ska den väl komma lite mer och mer för varje lopp han får här. Du hade spår 8 bakom startbilen. Berätta om inledningen av loppet. Ja, jag ville ju prova lite grann framåt, men sen var det ju så, ja, det var så mycket hästar i spåren och där, så jag tänkte, fan, ska jag behöva köra i sjätte spår genom första sväng? Men sen rättade de in sig lite grann i led och fick tuffa på genom tredje genom första svängen. När du väl kom till ledningen då, var det Maharaja som var lite pigg eller var det du som lät han löpa på lite? För det blev en lucka till de övriga. Ja, han blev lite småpigg faktiskt och jag ville inte bråka så mycket med han, utan han fick sköta farten lite själv. Du har ju kört han sedan treåringssäsongen. Hur tycker du han känns denna vintern jämfört med de tidigare vintrar du har kört han? Han känns bra tycker jag. Han är ju sällan haft en riktig toppform just den här tiden på året, men i förhållande till den han känns tidigare vintrarna så känns han väl minst lika bra tycker jag. Finns det någon utveckling i en sån här häst? Tror du det finns något att slipa på eller är det topp, topp, topp? Ja, utveckling ska man väl kanske inte hoppas så mycket på i de här åren, utan om man kan komma tillbaka till den nivån han har varit så får vi ju vara jättenöjda. Du har ju varit lite sjukskriven själv på grund av problem med ryggen. Hur känns det att vara tillbaka och köra på V75? Ja, det känns skönt att vara igång och köra lite grann igen. Det gör det. Stort grattis. Tack så bra. Och skötaren Lisa pratar vi gärna med. Gratulerar. Tack, tack. Hur känns det? Är det någonting som går ur kroppen nu när han presterar sig bra och vinner? För det är mycket press på en person som dig i det här läget. Ja, det är klart. Hur tyckte du han såg ut från sidan? Helt okej. Okay. Helt okej? Okay. Ja, han var jättefin. Stort grattis Lisa. Tack. Lisa Skog är Maharajas skötare och det är hon som gör det viktiga jobbet så att han kunde vinna V75 avdelning 3 idag tillsammans med Örjan Kihlström. Segerflering i lopp 7, V75-3, V5-1, gulddivisionen, försök 5. Här kommer Maradja, tränad av Stefan Hultman, körd av Örjan Kihlström.